Alltså jag tror att med svenska läkarkåren och jag gissar veterinärkåren också, så är alla är ju medvetna om att antibiotika och resistens är en jätteviktig fråga. Men jag tror inte riktigt vi vågar tänka tanken på några års sikt, vad som kommer. För det är ju, Kristina också sa, det är ju inte, det finns ju inga tecken på att det vänder. Vi klarar oss situationen här väldigt bra, men det är att våra utförsbacken går lite långsammare än de andras. Men det finns fortfarande ingen, ett tag då för några år sedan så trodde man ju på att man skulle kunna kombinera olika antibiotika och hitta nya lösningar. Men när man ser nu sammanställningen några år senare, så det är inte så att det har gått. Och det finns ju inte, som sagt, att sjukvården klarar sig ju, alltså vi får ju gå tillbaka till en helt annan sjukvård.